Så heter jag Christer Lundberg och fungerar som någon sorts konferencier eller drottning Silvia-figur för Vegovision. Jag har fått klippa ett band här i morse. Jag får komma upp på olika scener och presentera fantastiska föreläsare. Detta är enligt det jag har sett idag publikrekord och det både väldigt, väldigt gott. Som från succémagasinet Lego. När jag såg det på Pressbyrån första gången så tänkte jag, nu har riskkapitalisterna förstått att det finns en cut to take in the veggie market. Men det är alltså den här mannen som hittar på alltihop själv. Ja, miljonär och alltihop. Ja. En väldigt opretentiös miljonär. Och det ska alltså handla om vegansk julmat. Tydligen, ja. Ja, då får jag önska lycka till. Ha det så trevligt. Det är jättekul. Hoppas någon tog bild på det här för att jag måste skicka det till David Stenholt och säga se här, 100 folk. Vad kul. Jag fick ju uppdraget att prata om vegansk julmat, vilket är jättekul för att det är jul och jag gillar mat och jul. Så här lät jag när jag fick uppgiften. Prata en timme om julmat, jag kan prata en timme om mig själv, jag kan prata en timme om min vänstra hand, men julmat, man ska vi dra ut det här i en timme. Så jag pratar tills ni tröttnar på mig, och sen kan ni ställa frågor och så ställer jag frågor till det, och sen så är det jättetrevligt, och sen så är ni skittrötta på mig och då går ni och köper fika eller någonting. För julen är ju jävligt bra. För många kan man tänka sig att vilken skräck det är som vegetarian eller vegan. Jag tror till och med att det var vegansk julbord. Så vegansk julbord. Det kan vara skräck för att det är väldigt köttigt traditionellt. Men det är också jävligt bra tillfälle att få folk att käka vegos, såklart. Man ska alltid se det positiva. Så det är väl lite historia som faktiskt till vår fördel som gillar vego och vill liksom se en ljusare framtid, eller grönare framtid kan man säga. Och sen blir det lite vad man kan ha på julbordet och lite hur man ska tänka för att få folk att käka mer vego på jul. Och det är så här dumma frågor som folk alltid ställer på julen. Man har alltid med någon jäkla släkting som man inte visste fanns, som ska ha de här smarta skämten som man redan hört 5000 gånger. Vi får se. Vi börjar med lite historia, vi gillar alla. Och tycker ni det är skittråkigt så kan ni twittra eller Instagram eller någonting. Det är för jag börjar läsa, jag är skitdålig, jag hade ingen aning om julbordets historia. Vem var det? Nu har jag lite bättre koll. Men och just jul, jag säger att det finns en poäng med att ta det, så att ni får stå ut lite. Man har tydligen käkat julbord-ish sen vikingatiden, vilket är helt galet. Då var det inte så här flott som det är idag. Och sen liksom, det här liksom julen i sig, det är ju en kristen högtid, så det kom typ medeltiden och sådär. Och då käkar man inte så himla speciell mat, utan det var ju mer så här, det är fastan och sen så var det jul och då käkar man upp den jäkla grisen och så frossar man i kött och tänkte, tjoho, vi slipper fasta, vi får äta mat. Så det är en poäng. Det här är ju Fanny och Alexander i julbordet, som är väl så här idealet. Aldrig sett filmen, jag borde se, men det kommer väl. Men just sådana här julbord, de är faktiskt jättenya. Vilket är kul när man pratar om traditioner. För det är liksom det man alltid får höra när man typ vill ha grönt på julbordet. Vi ska hålla på med traditioner och så får man inte göra någonting, för då hatar man Sverige eller någonting. Och det här är ganska så här bra, för detta utspelar sig typ 1904, någonting, 1905. Och det är runt typ sekelskiftet där som man börjar med så här små rätter och det gör stora bord. Så bara det är nytt till att börja med. Just maten har ju varit lite blandad. Nu ska ni får gissa vad som har varit äldst. Vad tror ni var första rätten, eller de rätter som har hängt med längst på julbordet? Det är kött såklart, ni gissar en köttgrej. Och jag ber ursäkt redan nu för att det kommer vara bilder på kött, men det är de enda bilderna på kött. Ja. Äter man det? Man bara luktar. Okej, det här var en jättetråkig tävling för ni hade alla rätt. Okej, bra. Lutfisk är en av dem. Men det är ju ganska förståeligt, för det är också så här konserveringsmetod liksom. Mycket av allt handlar så. Dock är grytan också en sån grej som är tydligen jättegammal. Grisfötter, faktiskt. Gristrinne ser jag ingenting om. Sylta som ser så jäkla gott ut som man vill äta mer av det. Allt, jag höll på att säga, allt som kommer i Kuba och sen bara, just det är ganska mycket vegogris. Men och typ julkorv också. Och det är ju det så här grejen med att man hade en gris och bara, shit vad ska jag göra med grisen? Det är jul, vi slaktar den och äter upp den. Det var dels en grej. Och sen så också att man lärde sig att
konservera grejerna. Typ inlagd sill har också hängt med mycket. Vad tänkte jag? Nej, och det är det som är så himla kul. Nu när folk vill bevara saker. Men fanns det grisfötter längre? Det är ingen som vet. Vem står på grisfötternas sida till exempel? Vilket jag ska säga till min pappa som vill ha grisfötter. Vad är det? Knäpp eller? Det är ingen som väger grisfötter längre. Så att när folk pratar om traditioner och säger vi måste ha kvar våra jultraditioner. Ge dem grisfötter nästa gång så ser de käka upp dem. Kul. Ja, just det. Det här är också jättekul. När saker har kommit till på djupa, förlåt, jag har faktiskt fusklat med mig. Mitt huvud är lite på olika sätt. På tal om traditioner, nu får ni gissa igen. Dels är det allt sån här, jag buntar ihop lite grejer som är lite samma period. Men typ Janssons frestelse, typ rödkålssallad, sillar med smak. Inaktiv är en grej, men hela en grej att man ska gosa in i lite gegga och sånt där. Eller typ ha lite annat än bara salt. Det är ganska nytt. Säg, okej, det här är ganska tråkigt. Ni får gissa, det här är mycket enklare. Men säg bara ett århundrade, ni förstår att man börjar med det där. Typ Janssons. Okej, men det var 1900, så att då hade ni fel. Bara så att är det någon som antecknar det här? Men eller hur? Man tror att det är tidigare. Traditioner. Våra långa traditioner som är typ sträcker sig typ 80 år tillbaka liksom. Inte som talar? Det är faktiskt lagt överskinka. Överskinka. Men det är konstskinka i alla fall. Jag försöker hitta vägalternativ på snygga bilder. Julskinka. 1900-tal också. Har en annan gissning? Ingen vill ha fel. Nej, okej. Det var... ish. Alltså, det jag hittade var att på 1700-talet började typ såhär, du vet, de rika människorna. För att skinka är tydligen en fin del på... mer än att det är en skinka. Fin del på grisen. För det var typ rika människor i herrgårdar och sånt där som käkade på typ 1700-talet och 1800-talet. Men det var först på 1900-talet som typ vi vanligt folk fick lyxen att äta rumpa från en gris. Köttbullar, fan också. Nej, bra. Det är nästa bild som kommer. Bra. Jag bara, köttbullar på julbordet. Okej, 10-tal. Vi säger 1900-tal och sen vilket årtionde? Vad finns det bara för gissa? Okej, det är sådär 70-tal. Vilket är helt jävla sinnessjukt. Och sen pratade jag med min pappa och min faster som är 100 liksom. Jag bara, men vadå, ni käkade köttbullar när ni var små, de var inte för julen. Är inte det galet? Det finns säkert gamlingar som säger, vi käkar visst köttbullar. Jag måste bara säga en sak om skinka. Min pappa jobbar på Fryshus och kör truckar. Ni vet, eller julskinkorna, vad som händer med dem på sommaren? Flintastek. Inte det skitnäst egentligen. Men man bara tar om den och sen så är den inte så gammal och god och har legat till sig över våren. Så bara kryddar man in den lite extra och så blir det flintastek, Sveriges favorit. Det var typ 30 miljarder ton eller någonting som säljs varje sommar. Så det jag tycker är jävligt kul, det är det här med traditioner. För det händer uppenbarligen jättemycket hela tiden. Det kommer hela tiden nya traditioner trots att vi tror att de har funnits med alltid. Vilket är ett så ypperligt tillfälle för oss att föra in nya traditioner, lite grönare traditioner. Och då känns det helt plötsligt inte alls så svårt längre. Och jag tänkte lite fördelarna med julen är ju dels att det är en buffé. Vilket är, alla älskar en buffé. Vilken knasig punkt det blev. Alla älskar en buffé. Dels för att du kommer alltid hitta någonting som någon gillar. Även den köttigaste människan kommer hitta någonting grönt som tycker att det här funkar ju. Det var inte skinka, men det var gott liksom. Så det är en jättebra grej. Plus att man kan alltid ta till lite överkant och ta till med extra många grejer. Så har man det på den säkra sidan. Nyårslöfte. Jag tänkte på det nu. Det är klart att alla ska ha ett grönt nyårslöfte. Speciellt nu. För nu är det liksom, vegotrenden nummer 1. Eller vegovisionen nummer 1. Så det är perfekt grej om ni vill typ övertala folk liksom. För när man är som mest mottaglig så är det nu. Och så säger man att de blir smala efter jul eller nyår eller något sånt där. Så blir alla peppade för att man måste vara smal. Annars är man ingen lycklig människa eller något sånt där. Vad är det man kan säga här?
Andra grejen eller tredje grejen är typ att hjälpa till. Och det gäller hela julen för att man är fin och snäll under julen. Speciellt julbordet, för att jag själv haft en grej när man typ sagt till okej, jag är skyldig till det här för att min syster är kock. Jag älskar att laga mat, även innan jag blev vegan. Och vi gjorde väldigt mycket kött, jag och min syster. Och min faster är vegetarian, min storasyster är vegetarian. Vi lagar aldrig det de ville att vi skulle göra. För att vi tyckte det var skitjobbigt att laga till jobbiga vegetarianer. Och så laga din egen mat, jag bryr mig inte. Så därför, du vet, man är så här hemsk, man är så här taggande utåt, man vill inte ha in nya traditioner. Så det bästa man kan göra om ni ska ha det här jäkla julbordet med familjen som äter kött, hjälp till, bara mjöta med lite grejer. Det sa jag i avnämningen när jag ska till min köttiga syster nu när hon är köttad någonsin och jag är mer veganigen än någonsin. Så erbjuder jag hjälpa till, för då kommer de inte undan. Folk är lata, de gillar sånt där. En grej jag kom på som är en jättekul grej, och det kanske ni redan gör, men jag tycker det är ganska fint. Jag gjorde det förut när jag hade så här bakträffar med, på tal om julskinka, var en dålig koppling. Bakträffar med baknördar. När jag bakar innan, okej. Jag har gjort annat i mitt liv, jag har bakat också. Men säg att ni är 5 vänner som går ihop och säger, men du gör en sallad. Och du gör vego, kött i någon marinad eller vad du vill ha. Och du tar 5 rätter, alla gör varsin rätt, gör extra mycket, dela på det. Så har ni 5 rätter istället för att man ska stå där och slava för 5 rätter. Är inte en jättebra idé? Ingen tycker det är en bra idé. Ni gör det kanske redan. Det är en skitbra idé, speciellt när man ska på stora kalas med jobbiga familjer. Då har man liksom 5 rätter som du inte ens har behövt jobba för. Och sen tycker jag det är viktigt att man gör... Det har ett problem, tycker jag också, att man måste göra vegomaten som en del av julbordet. För nu är det lite den här grejen att antingen får man en liten tallrik bredvid, vilket är helt absurt på en buffé med typ ens familj och vänner och släktingar och alltihop. Men det man måste få till att vegomaten ska bli en del av julbordet, inte så här specialmaten som det är på, du vet, andra restauranger eller typ hotellfrukosten i morse, typ så här. En jättefin skylt. Till er som är så speciella och inte äter annan mat. Här finns något för dig också. Man bara... Okej. Så att man... Och det tycker jag är helt galet. För jag menar, det mest underbara är ju när folk äter av det och sen bara, aha, var det veganskt eller var det vegetariskt? Så man bara, jo, potatis är fortfarande, du vet så här. Folk har inte de kopplingarna. Så det tänker jag så här, det kan ni fan stå på. Men sen nej, det här ska stå bland all mat. Allt ska stå blandat så att till och med den här gamla stora gubben jag kallar pappa kommer äta det. Inspirera. Det är viktigt att inspirera. Vad menar jag med det där? Inspirera i allmänhet. Men det är alltså det bästa man kan göra med folk, har jag märkt, förutom att liksom bjuda på god mat, det är att äta den själv. Alltså det är en jättedålig koppling, men och det är verkligen så. Jag pratar alltid med min pappa är faktiskt väldigt snäll. Han äter kött, men han är sån som typ äter köper så här vegobollar. Han bara, det smakar som kött, och jag bara, okej. Ät på. Så att jag säger alltid till honom innan julen, eller typ middagar, sånt där, jag bara, snälla, ät. Jag har inga problem med det, men ät och säg att det är gott liksom. Även om det inte är gott, men det är alltid gott för det är min mat. Men vad gör det? För att det finns en gubbe man får på sin egen sida, eller kvinna, så det hjälper. Folk är så här gruppkör, de vill bara hänga med. På ett bra sätt. Det här känns som... Ja. Jag förstår inte riktigt, det känns inte samma. Men okej. Sen maten. Alltså det är ganska... Julbord är så himla simpelt egentligen. Och det är alltid samma mat. Så att jag menar, har ni vårt midsommarnummer så kan ni ta det till det här också liksom. Picklat är en sån bra grej, för det är ju det sillen är egentligen. Vegosil är väldigt... Alla kanske har vegosillar här liksom, på aubergine, och det är jättekul. Det jag skäms, men jag bidrar till det här också, som jag insåg idag när jag körde hit. Jag bara, varför säger vi vegosill? För jag har inte riktigt tänkt igenom det här, så ni får stoppa mig och säga, men tänkte du verkligen det? Jag gillar nämligen typ när man säger mjölk om havremjölk, även om man inte får för att man kan bli stämd. Och så typ alla får inte säga sojamjölk för att då blir de stämda. Och det tycker jag är lite absurt, så jag säger sojamjölk och havremjölk. För att man fattar att mjölken använder man som mjölk, och då är det enkelt. Och grädden använder man som grädde, och då kan liksom även den mest mediokra idioten fatta att men det är bara att ersätta, och det tycker jag är väldigt bra.
Och sen vegos är det här varje gång jag bjuder på till folk som älskar fisk. Då blir det såhär, det här smakar inte sill. Man bara, nej okej, men det är inte sill. Jag menar, den dagen min aubergine smakar som sill, det är något fel på auberginen ju. Alltså, så jag tänkte jag såhär, men gud, det här är bara min lilla parentes. Det är picklat, allt är picklat grönsaker sånt där. För folk gillar ju den där, det är ju sån typisk julig grej att ha den här syran från typ ättiksvit eller vinäger och sen socker liksom. Alltså det är den lagen som alla gillar. Eller typ krämigt som alla gillar. Vi har en massa olika, nu har jag tagit för julrummet, det är bara för att vi hade fina bilder på det. Men liksom, alla gillar saker i kräm, det är såhär majonnäs eller yoghurt liksom. Det är ju sånt som det är på julborden, det är så jävla simpelt egentligen. Vad man stoppar i sig. Och många grejer, hovmästarsås, det är fan veganskt till att börja med. Det är så kul också, det slår mig varenda gång man sitter och bjuder folk på mat. Och folk äter allt och sen bara, okej, du har ätit grönkålssalladen med hovmästarsåsen och du har ätit rödbetssalladen och den där sillsalladen, utan sill. Och jag bara, det var veganskt. Jaha, men det var ju också gott. Man bara, det är klart, du vet såhär, det är så fort man sätter den här konstiga stämpeln som egentligen är helt självklar, som folk bara så fattar att grönsaker inte är djur. Så jag tycker så här, och sen sallad, det är väl så basic, men ha lite, det är ju sånt som är. Det är rödbetssallad och tjolahopp liksom. Jag satt där med en havsinspiration för att folk, men det är mest för att jag är på västkusten, för att vi har inte så mycket, i Skåne äter vi inte så mycket sill och sånt där egentligen. Men folk verkar gilla det där. Jag gillar även typ ha det här vegan, för att jag är sån som gillar genvägarna med att ha vegokött också. Jag blandar alltid upp det för att folk ska fatta att det finns mer, och det är jävligt bra grej för er också. Det kommer nog en punkt om det sen också, men man behöver liksom inte göra allting själv. Det är väl det som är grejen. Sen kan man ju tuka till det. Det är alltid den farliga grejen. Man är tokig som vegan. Sen ska man typ ha grönkålskimchi. Då är man ute på farlig is. Eller typ såhär tunis. Eller typ rödbetsmarinerad tofu. Du vet, akta er. Men det är jättegott och det funkar ju. Men man kan ju tycka till det också och säga såhär, men det här är en asiatisk inspirerad tjolahopp. Och då blir folk såhär, vad spännande. Eller så säger de, inte på mitt julbord. Men det kan funka. Så att alla knep är tillåtna. Herregud. Du förstår min ångest med att prata om julmat. Och sen är det så många, ni är så snälla som sitter här. Vi kommer att prata om 5 minuter när jag pratat om. Varma grejer. Alltså gratäng är så himla kul. Hallå, det är jättegott. Alltså jag blir så trött. Förlåt, jag känner mig så himla skåning som står här. Vi har gjort liksom vegansk Janssons i 3 år liksom, innan min pappa fattade att det var veganskt. För att det smakar likadant. Gratäng är så himla tacksamt också för att så länge man blandar in liksom juliga grejer, även liksom med bollar och sånt där. Kör inte på köttbullarna om där sitter den här sura gubben och säger, men det smakar inte kött. Men något som är smart, som typ jag körde typ grönkålsbollar och saffransbollar. Det är att man kan använda juliga grejer. Använd liksom grönkålen som är julig och gör en boll av det. För då blir det inte den här köttbullen, utan då blir det så här, det smakar jul. Spännande. Och det blir mycket lättare att ta till sig det. Samma sak med liksom saffran, som tar kryddorna och smakerna men gör någonting annat av det liksom. Man behöver inte bara ha saffran i saffransbullar liksom, eller grönkål som dekoration till skinkan som alla har. Alltså du vet, jag var så pratade med typ, det var någon kock som pratade om det, så jag bara, så sa jag det att jag hade gjort grönkålsbollar. Jag var så himla, de var så jävla goda. Han bara, det är också väldigt bra att garnera skinkan med grönkål. Jag bara, vad är det för nytta där? Vad är det för nytta där? Man ska äta upp grönkålen. Och det har också varit min, just det, genvägar ska jag göra. Det här var genvägarna. Herregud, alltså du vet, om inte ni är emot halvfabrikat, jag älskar halvfabrikatet. Det är redan mitt liv så många gånger. Och det är jättetacksamt att folk gillar det, och det är väldigt enkelt, och det är väldigt köttigt allt det där. Skinka också. Alltså, jag är sån som alla gillar skinka, så jag tycker det är jättespännande att folk så här, håller så hårt vid den. För jag bara så här, men det är pumpar på en gris och vi äter upp den. Och det är så här, hela grejen att man ska ha så här pjäs i mitten tycker jag är så himla komiskt. Och jag visste inte att jag skulle säga någonting om det. Och jag känner mig så här, på vårt julbord nu som jag gjorde till tidningen och sånt där, har jag också en stor jäkla pjäs. Jag bara, men folk vill väl ha den här kalkonen eller skinkan i mitten. Så jag tänkte, men vad kommer det? Varför det? Så jag tror det var min nästa så här mål, att liksom bryta upp julbordet och ta bort den där pjäsen i mitten som bara ska vara så här maffig. Och så ska man äta upp den och så ska det vara lite bättre än allt annat, fast det är typ
billigt och typ fullt med typ vatten och salt och bara så bluff liksom. Jag är uppvuxen med så mycket skinka på grund av Fryshuset, så att det är många minnen. Jag pratar väldigt snabbt. Förlåt. Och jag har aldrig pratat så långsamt heller. Vad äter du? Ja, alltså... det är som att jag aldrig sett presentationen. Jag bara, gud, vilken häftig bild. Det är tomten i Fata alla barnen. Är det någon som känner igen sig i den bilden? Jag är så himla beskonad, för vi är 5 stycken som firar jul, så att det är ganska lätt att rösta än de andra om man är 3. Ja. Det kommer alltid dumma frågor. Och jag vet inte riktigt vad man... Jag är lite så här... Nu ska ni få höra en historia innan jag drar den här. För ni kanske tänker så här, men du som är så perfekt och fin och typ alltid gör god mat och alla älskar dig. Du kan väl inte ha problem. Jag ska bara... kul. Jag fick så här rysningar. För 3 år sedan... nej, detta förra julen. Innan jag startade tidningen. Tidningen startades i januari 2014. Eller hur? Ja, 2014. Julen 2013 så firade jag jul nere i Malmö. Träffade vänner till min pappas, det är 2 stycken. Vi har alltid en middag den 23. Och det var första julen som jag var vegan sådär. Veganish. Så jag var okej. Och min syster, jag visste att min syster hade en sån här djävulsk plan, du vet såhär. Hon bara, lagar du maten? Jag bara, men jag är vegan. Du vet såhär, de är såhär emot mig som det är liksom. Ska jag vara vegan också? Hon bara, nej men de kommer gilla det. Jag visste att det var så här fälla jag föll i. Så jag stod hela typ i 2 dygn innan. Jag åkte ner tidigare till Malmö. Gjorde egen seitan för jag typ tyckte det var så himla härligt med kött. Okej, nu får ni hela menyn. Okej, det var seitan. Det var vitvins och kaprissås med citron. Det var någonstans sorterad spenat eller någonting och någon potatiskaka. Och det var jättegott. Jag hade ätit det på Candleston till 9 i New York och jag hade precis varit där och jag bara såhär, det är bästa maten. Och vi träffade inte, vi såg prinsessan Madeleine och Daniel utanför. Det är sånt jag men vi är inte så tajta längre. Sen nej, och sen så satt jag där och jag la upp det så här fint till alla i familjen. Och den här... jag kan precis prata om filmer det här och att min familj kan se det här. Men det hände, så jag ljuger inte. Okej. Och de tog en tugga och det var jättegod mat. Och han ena mannen då sa, han bara, det här smakar skit. Och jag bara, intressant synpunkt, tack. Du vet såhär, vad fan säger man? Så jag tänkte såhär, men jag vill inte förstöra julen. Och så satt min syster såhär, hon bara, jag kommer inte röra den här skiten. Och jag bara, okej, alla åsikter, de är lika mycket värda och vet såhär, vad ska man säga? Och så tog det lite längre tid och så satt alla andra åt och jag åt upp min mat och drack typ 5 glas vin mellan varje tugga och bara och låt mig över. Och sen så sa min pappa såhär, men ska ni inte äta? Det var jättegott. Och de bara sa, nej, det här är typ det äckligaste jag ätit. Du borde nog aldrig jobba med mat. Och så satt jag med typ 3000 tidningar på i min lägenhet. Jag bara, nej, okej, jag ska försöka på något annat. Nej, till slut fick jag nog. Och du vet, man blir såhär, du vet, när man är vuxen och man känner sig som ett barn och man börjar nästan gråta för att man är så arg. Det var exakt så det var. Och jag bara, men hur fan kan ni, håll käft, hur fan kan ni sitta och säga sånt här? Ni vuxna människor, kan ni sitta och säga sånt här? Och där bara, ska jag säga att maten är god, den är äcklig. Jag bara, det var en poäng, men man kan också bara vara tyst och bara typ äta, vara artig som alla andra människor som typ leker vuxna. Och sen satt jag tyst i typ 3 timmar och typ drack vin och åt min efterrätt. Sen så gick jag hem och tänkte, men gud, skulle jag gjort annorlunda? Jag tänkte på det sen läskigt, skulle jag gjort annorlunda? Förmodligen inte, men det kommer många dumma frågor. Min som jag kör, motto som jag alltid kör, är du behöver inte kunna allt och du behöver inte svara på allt. För att du är inte skyldighet. Du kommer sitta där och så kommer de fråga dig om palmolja och soja oavsett liksom. Och sen så sitter du där och kanske känner dig dum för att inte du kan hela historien. Och du vet, varför är soja dåligt för mig? Eller varför är det bra? Och hur ska man komma ur den här knipan när de ändå inte tror på vad man säger liksom. Och då brukar jag säga så här, du, jag kan inte det här. Men det finns så många som kan det här. Och jag kan skicka en länk till dig. Eller jag kan skicka, du vet, ge mig din adress och skicka ett brev till dig. Du vet, där. Men man behöver inte kunna allt. Jag är så trött på att folk alltid förväntar sig att man ska kunna allt. För att när jag frågar folk, vet,
det borde du göra. Fråga köttätarna, grejer, du vet så här. Hur mycket salt är det injicerat i den här skinkan? Och hur påverkar det liksom dina njurar liksom? Det är så här, varför är det bara köttätare som får ställa så här frågor och ställa en mot väggen och man bara ska sitta där och bara kunna allt? Så jag är så här, nu är jag så stolt idiot som inte kan det. Jag bara, haha, jag kan inte det så att suck it, du vet, det finns inget svar från mig. Sen brukar jag ha, min andra grej är allt, jag bjuder bara folk som är intresserade. Alltså du vet, eller bjuder in dels på mat och dels på samtal liksom. För att det finns ingen anledning att prata med folk som inte bryr sig. Alltså jag menar, ni är säkert många här också som har typ stångat och blodiga med folk för att bara, men du vet, sluta äta kött hela grejen. Vilket är så jättebra, man vill skrika, 90% av tiden vill man bara skrika man skriker i sitt huvud, bara du vet, alltid säger idioti, du vet så här. Och så kommer man på sig själv och sitta och bara, ja men vilt är ju bra för att det är ju typ nästan, alltså det är ju nästan som svamp. Det är där. Och du vet, och jag tänker också där att okej, det här går emot allt jag tror på, men så kanske det kommer så här ljuspunkt där de säger att men vet jag börjat äta mer vegetariskt. Vad brukar du äta på en vardag? Bra, fine, nu har vi något att komma med. Och då kan man liksom utgå från det liksom, istället för att stånga sig blodig med typ idioter. För jag har, och det säger jag till alla också, bara skit i idioterna. Och man kan sitta på, ibland sitter man sitter på typ, jag var på typ en 30-årskalas för några veckor sedan. Och det var också en köttat som satt och pratade till mig mycket. Och jag bara, jag vill inte ta det här, jag pratar inte med idioter. Jag sa inte idiot till honom för att då är man lite idiotisk själv. Men du vet, lägg inte energi på idioter. Det är det enda jag säger till folk. Och lägg inte tid på dem. För att de kommer aldrig, kanske någon dag kommer de att komma över på vår gröna sida. Men tills dess, bara skit i dem, tills de är intresserade. Nej! Nej! Okej. Det var inget mer, fast det var 25 minuter som jag lovade. Okej. Nu går vi vidare från det här. Hur firar ni jul förresten? Har ni många liksom, är ni många i den knipan när liksom, eller har ni mycket, bestämmer ni maten själv eller måste ni dela med köttfärg såklart? Har ni problem? Känner ni själva att ni har problem just runt jul? Vad är problemen? Ni kan prata med mig. Har ni som har varit vegetarianer och veganer länge, jag är väldigt ny, jag har varit i 3 år liksom. Och jag behöver bara slåss med 4 andra, men liksom har ni märkt någon skillnad på folks attityd liksom, speciellt kring jul kanske, men också har ni ändrat liksom er taktik? Du nickar, nu måste du säga någonting. Lagar du maten till julbordet? Ja. De frågar varje år vad jag ska äta. Vad du ska äta? Du ska säga så här, vad ska ni äta av min vegomat? Men de har blivit lite mer så att de äter samma som jag. Men det är fint. Men i början var det bara potatis. Det är skandal. Men alltså, nej, det ultimata är om man kan bjuda hem alla själv. Det är mitt mål nästa år. Att man bjuder... Va? Vad sa du? Nej, jag kan faktiskt inte det. Vad sa du? Jag lyssnade verkligen. Alltså, jag lyssnade verkligen jättenoga. De frågar varje år. Okej, precis. De frågar precis vad hon ska äta. Istället för vad ska vi äta ihop? Alltså det är det som är problemet ju. Alltså folk måste verkligen se vägmaten som en del av det. Så att jag menar, det man kan göra är också att göra listor tillsammans med alla. För att alla ska äta allting. Och du kan säga att, men du vet, om ni äter det här så kan jag överväga och testa er fantastiska sylta på djurdelar som ingen annan vill ha. Nej men... Ja men det är gud, jag har ingenting att säga, förlåt. Nästa fråga. Har ni någon fråga? Har ni något så här problem ni känner på riktigt kring julen? Hej! Förlåt, jag har inga glasögon, men jag känner igen dig. Ja. Ja. Jo, men först ska jag säga att jag har ju märkt en jättestor skillnad i attityderna kring julmaten när det kommer till veganism och vegetariskt.
På vilket sätt? Jag blev vegetarian 15 år sedan i januari. Ja. Så jag har ju upplevt många jular och det var väldigt länge som det fanns så mycket dels halvfabrikat och många var inte intresserade. Men nu de senaste 5 åren så har ju fler liksom klimatet och hälsa och att de är min serie har liksom velat prova min mat. Och det enda tråkiga jag känner är att jag är från en väldigt liten stad i Blekinge. Och där finns det, jag är ju egen julmat, men det finns ingenstans för mig att gå ut på ett traditionellt julbord. Nej. Så det är ju bara de större städerna. Jag har ju aldrig kunnat gå ut med så här, mina kompisar och äta ute i julen. Nej. Så det är det enda som jag tycker är tråkigt. Men jag vill fråga dig, för min pojkvän här, han älskar Janssons, eller hur? Ja. Ja, det här liksom... Du har också träffat honom. Ja, ja. du får den att smaka liksom mer så här fiskigt antar jag. Fiskigt? Ja, jag hade tyckt om liksom det. Men nej, jag vet. Vad är ditt tips för den perfekta vego? Precis. Jag hatar ju själv Janssons för jag gillar inte att fiska. Jag kör de här klassikerna. Jag kör typ Capris för det är lite sälta liksom. Och sen kan jag köra en Worcestersås. Vegetarisk som finns. Och den är också på tal om att du bor i en liten by. Du kommer aldrig få tag på den. Men det finns ju köpa på typ Good Store. Alltså på nätet och sånt där. För den har också, den har ju allt. By the way, den kan ni köpa om ni hittar Worcestersås. Ja, det brukar jag ha. Ja, precis. Och typ så här exakt, kryddnejlika. Den är så bra för den har jag kryddnejlika. Det är så också kul när folk pratar om typ matjessill som också brukar finnas liksom på julbord ibland. Det är väl mer så sommargrej. Och folk bara, men hur får det smaka som matjessill? Man bara, men sill smakar, alltså sill smakar inte så här. Det är kryddor liksom. Folk är så himla... Ibland undrar man, och jag själv har ju varit liksom skyld av det där liksom, att folk bara, men hur kan det smaka någonting? Man bara, allt du kryddar dina grejer med kommer från min värld, kommer från min vegovärld liksom. Alltså alla dina smaker, det är vi som har dem ju. Det är galet. En annan grej som och det här kommer också komma upp på julen, det är det här med liksom varför vår mat ser ut som andras. Och jag satt på och det här... nej, den här kameran igen. Jag satt på en presslunch när det kom nya frysta produkter från ett stort företag. Och de hade liksom biffar och de hade bollar, de hade nuggets. Och de kom fram och de var jättetrevliga och det är jättebra produkter. Och hon som hade tagit fram dem, hon bara, men hur smakar det? Jag bara, det var jättegott och mycket grönsaker sådär. Hon bara, ja men sen måste det vara skönt för dig liksom. Varför ska du äta en korv? Du äter ju inte kött, varför ska du äta en korv? Kött eller räv och sådär. Jag bara, men skit i vad jag äter. Jag får äta vad jag vill. Jag vill inte äta ett djur och där går min gräns liksom. Och sen, om jag sen väljer att ha den korvform som är typ, och jag bara, och du förresten. Vem har spurt vems form? Jag är så trött på den diskussionen. Så sa jag det, jag bara, om jag tar min typ falafelsmet och så gör jag så här i handen. Och så får jag en boll. Om jag tar en gris och gör så här, så får jag inte en boll. Utan man måste skjuta den i nacken och typ stycka och mala och sen, du vet, göra en boll av det. Men jag menar, det är helt absurt ju. Jag bara, skivar jag en aubergine får jag en biff. Skivar jag en gris så får jag en halv gris liksom. Alltså det här. Så jag förbereder för att ni kommer hamna i den diskussionen igen. Är det många, gillar ni förresten så här vego, halvfabrikat, det är så tråkigt, men gillar ni vegokött? Ja. Jag tycker att det är en väldigt bra grej. Jag vågar aldrig säga det för att man får alltid någon som kommer upp efteråt och bara berättar hur dåligt det är med halvfabrikat. Jag tycker det är skitbra. Speciellt när det finns så många bra grejer. Och speciellt kring jul när folk av en anledning fortfarande, trots att man inte har den där grisen, trots att man inte fastar eller har en gris i källaren som man måste slakta, fortfarande typ känner att men shit, det är jul, vi måste äta så mycket kött. Jag undrar, jag har inte bra svar på det där, men jag vet inte hur man, och ni får jättegärna komma med förslag så kanske man kan lösa det på något sätt. Men hur fan ska man göra det där? Vi måste ju ändra hela den här bilden av kött kring jul, för det är ju inte det är inte nödvändigt kring jul. Vi kan köpa det året runt liksom. Vi har ingen gris vi måste slakta. 2, det är inte dyrt längre. Alltså det finns ju ingenting lyxigt med kött längre. Det lyxiga finns ju i grönsakerna ju. Man vill ändra det där liksom synsättet. Det är så svårt. Kommer fler nummer om vegan till. Någon annan? Jag tänker också
många halvfabrikat så säger man att om man köper Spans köttbullar då är det köttbullar, men om man köper vegobullar färdigt då är det halvfabrikat. Att det är liksom... Jo, sen är det grejen att halvfabrikat att per automatik ska vara skitdåligt för dig. Och bara, du kommer dö i knall och fall. Man bara, okej. Jag kan dö imorgon liksom. Det är okej. Jag vet. Har du testat sån här kålrotsskinkor? Alltså jag är inte jättestor fan av kålrot. Eller jo, ibland. Jag tycker att det är, och det är säkert jättemånga som använder det och har det på julen. Jag tycker att det är en sån, det här är problemet med vegetarisk mat också lite att man, och veganskt, att man ska försöka, man vill ha det lyxigt, du vet. Man vill att det ska kännas speciellt liksom. Inte för att jag tycker att skinka är lyxigt, men du vet, man vill att det ska vara någonting extra. Jag tycker att en kålrot är en budgetvariant och det känns lite som en grej som att man bara, vad ska vi ge dem? Vad ser ut som en skinka? Vi kollar i grönsaksdisken. Vad ser ut som en skinka? En kålrot liksom. Så jag tycker att, och det är ju det man har gjort liksom. Men med det sagt så har jag ju typ en kålrot i tidningen, ja. Men jag gjorde typ som, och jag vet inte det är roligt. Men jag kokade kålrot och lite andra grejer, morötter och potatis och såna grejer, och så typ gjorde jag liksom en grov. Det blir som en paté nästan, som jag gjorde i en form, och sen så körde jag samma grej på med senare på ströber, så att det blir liksom en liten variant på det. Men man kan göra seitan-skinka också, om man nu vill ha en köttfärdig-variant. Eller köpa färdiga, jag tycker, ja. Men jag vet inte, jag tycker det är en ganska tråkig variant. Så vad gör jag hellre något annat med kålroten på julbordet, så man får in smaken. Eller? Vad tycker du? Jag vet inte, jag börjar typ 3 månader sedan. Okej. Välkomna. Då äter du veganskt till jul. Ja. Jag hörde med kalasvegan. Det är min favorituttryck, du vet, när man är typ vegan förutom på kalas och fester liksom. Kalasvegan. Var det någon annan? Jag kommer undan jättebra med bara ställa frågor. Jo, beträffande kålrot. Ja. Jag har hållit på att laga kålrotsskinka i minst 30 år. Och det är mycket uppskattat. Jag har faktiskt. Ja. Och jag träffar både äldre och yngre och det går jättebra. Men jag vet, jag är väldigt öppen för att andra åsikter. Jag visste att den skulle komma. Jag satt och laddade. Någon har suttit här och kokat kålrot. Men jag vet. Och så tänker jag så är det med all mat jag gör också, du vet. Ibland så är det typ såhär, men det här var inte det bästa jag gjort liksom. Så kan min sambo säga, han bara, det är godaste du har gjort. Jag bara, okej. Alltså jag menar, det finns ett fall. Men det är det som är så bra med just julbord. Jag menar, ha kålroten. Och ha lite andra, du vet, man kan ha sina olika grejer. Man kommer alltid hitta någonting. Har ni många familjer? Ja, okej. Bara angående skinka, Ja. vad man ska kalla det. Jag tål inte gluten så jag gör inte sånt. Nej. Men det går att göra på med tofu som Ja. pressar och Ja. kryddar. Ja. Jag vet, jag höll på att ta fram ett recept till det här numret, så tänkte jag, så fick jag inte riktigt plats med. Jag vet. Det är en jättebra grej. Fast så är det soja, då kommer du dö imorgon. Va? Okej, kalkon också då med kryddor. Ja, precis. Och fylla den liksom. Ja. Det är jättekul. Ja. Jo, jag tänkte på din potatisgratäng eller Jansson som var i förra årets julnummer. Den tycker jag är jättegod. Ja. Jag tänkte på det var i tal om Jansson här uppe. Ja. Så Ja, men den är väldigt klassisk. Ja, Men det är en typisk grej man kan göra med ta liksom havregrädde eller någonting. Det är ingen märker någon skillnad. Nej. Jag tror folk... Ja, med kapris och allting, den var jättegod tycker jag. ja, vad kul. Det är väldigt... jag är inne i sån... Alltså nu är jag ju vegan så det är ganska lätt val för mig. Men jag är inne i sån... Det är det. Jag är så trött på hela den här mjölken. Jag blir så irriterad. Nu filmas det, men... Jag är så trött på hela den här, vet att Arla äger världen på något sätt. Och det, jag vet ännu mer så att man ska ta bort alla mjölkprodukter. Även om man är lakto-vegetarian eller lakto-vegetarian. Bara för att liksom. Jag blir så trött på den här... Jag är trött på den här grejen när man pratar om typ, speciellt kockar och konditor och sånt där. Och det är så här... Vi har lärt oss att grädde är det godaste som finns. Vi har lärt oss att smör ska vara det godaste som finns. Man bara, men... Det är så, och jag var likadan innan, men man ändrar ju smakpreferenser på typ 2 veckor. Och sen så blir man bara till grädde smaka. Och nu, men skulle jag äta grädde nu så skulle det smaka kussa. Jag sa det, jag råkade för mjölk en gång och jag bara, men det smakar som lager liksom. Hur ska jag kunna dricka det här? Och de bara, hur kan det smaka lager? Jag bara,
Men det är en kossa såklart. Alltså, jag menar, det är så här, och folk undrar varför havremjölk smakar havremjölk. Jag bara, det är ju havremjölk. Det är där, men då, folk vänjer sig vid alla bismaker ju. Så att jag var så här, liksom... Förra året hade vi liksom ris alla malta med mjölk. Då åt jag inte den liksom. Men jag var nej, jag gör det på mandelmjölk liksom, eller någonting. Bara för att. Det är bäst. För jag säger inte för skvallra så. Det är inte skvallra, det är skitsnack. Och jag var irriterad på det. För att jag var, och jag vet, men och det här får ni faktiskt, nej, klipp inte bort det. Jag kommer aldrig bli bjuden tillbaka i alla fall. Men jag var med i vardagspuls igår och bakade pepparkakshus. Vilket var jättekul för att jag menar, det hade jag talat om det innan och så ville de inte ha veganerna. För vardagspuls sponsras jag av Arla. Så det är därför de alltid har mjölk och ost och grädde. Och de pratar om vilken ost de har i och vilken grädde, allt sånt där. Och det visste jag. Och sen så ringde de på tisdagen, nu tisdag, så bara, vill du vara med och baka pepparkakshus? Jag skulle bara dekorera, så det är självklart pepparkaksbok alltihop. Ringde på onsdagen och bara, du är vegan. Jag bara, jo. Jag bara, du har ju en tidning. Jag bara, jo precis. Du får inte, prata inte om det. Jag vet inte om jag skulle kunna flika in det egentligen när jag står typ limma på geléhallon. Men liksom, nej. Det var det för att vi har ju alla i sponsor sådär så att det låter inte bra. Jag bara, okej, sen det var skitsamma, jag har ingen grej av det här. Var är reklam? Kom de fram och sa till mig att inte nämn ingenting. Jag bara, okej. Kvinnan från Arla gick runt där och följde liksom varenda sekund, varenda rörelse. Jag bara, jag kommer inte säga något. Sen har jag väldigt mage och typ såhär. Jag var sån där spånig som inte fattade att de pratade om typ såhär. Ja, den här såsen är jättegod för vi har en typ svetsost eller någonting som där. Jag bara, okej, vad specifikt liksom det där. Och sen så när jag sa skulle jag pepparkakshus så bara, det var väldigt gott med grönmögelost. Och jag bara, va? Jag bara, nej, du vet såhär. Och sen så var jag så stressad också för jag var såhär, man skulle smaka på slutet på maten. Så jag bara, men jag kan inte äta maten, sa jag redan innan liksom. Trots att det var grön mat med bacon, du vet, som alltid, du vet. När man ska göra grön mat så ska man inte krydda med bacon. Så jag bara, men jag kan inte stå och äta. Men alla måste äta någonting. Så jag bara, nej, jag kan inte äta. Och sen så jag bara, men jag tar ingenting. Jag bara står och håller i ett vinglas och bara så att du vet, festen är igång. Och sen så började filmen bara såhär, 3, 2, 1 och de bara tog de typ en slev bara. Och han la upp på tallriken och jag bara, nu kommer folk säga att du vet, jag har typ majonnäs och bacon och jag bara, men så hemskt, så man blir så, man bara föll för det liksom. Ja, krydda med bacon är ett bra tips. Det var inte här, det var för jag var på en annan mässa. Och så nu blev det min bok, hon bara, men man kan ha bacon till det mesta i den här va? Någon annan? Nej. Gud, stackar. Alltså, ni var inte sitta kvar om inte vill. Ja. Ska du göra risgrynsgröt på havremjölk? Vad är det med nästa? Alltså, jag är på mandelmjölk nu för att jag tycker att mandelmjölk är gott. För att jag gillar att köra i typ amaretto eller typ mandelessens och sånt där. För jag gillar att ha väldigt mycket mandelgröt. Jag tycker det är gott på sojamjölk också. Men det enda med soja att det kan bli lite okej, gröten funkar ju. Jag ris alla malta sen så blir det ljusare sen. Det är mest färgen blir lite mörk ibland. Och jag tycker det är en smaksak. Alltså det är det. Många älskar typ havremjölk. Jag är inte så jätteförtjust i havresmaken. Eller, ja. Ris alla malta är jättegott att göra på kokosgrädde. Så jag brukar göra hela gröten på kokosmjölk. Och sen gör ris alla malta på kokosgrädde. Och så kan man ju vispa den också liksom. Ja, det är faktiskt också med, ja precis, det är jättegott. Det är ingen klassisk. Nej, det blir ju kokosmak. Ja, nej men det är jättegott. Och så blir det känns ljuvligt också. Men har man i massa kanelstänger och sånt i, så blir det lite mer såhär ljuvligt. Ja, det är jättebra. Nej men det är verkligen en smaksak. Alltså det är därför, det jag brukar typ tipsa om vilken mjölk som passar. Som det, för ibland tar det över. Vissa grejer kan ta över eller så passar de inte med de andra smakerna i vad man än gör. Och det tipsar jag om. Annars är det en smaksak. Plus att man känner, ni som inte har kanske druckit mjölk för länge också, man känner inte, du vet, smaken försvinner lite precis som komjölk. Man smakar inte kossan längre utan, och efter ett tag smakar man inte sojan eller havre liksom, eller vad det nu är. Hoppas inte mandeln försvinner. Men ja. Är ni klara nu? Alla bara ge mig ett glas vin. Eller? Det var ingen. Det kändes jätteflummigt. Jag vet inte riktigt vad jag pratat om, men det kanske var, vi kanske hade kul ändå.
Ja, och sen... Jag är lite så här... Vad nu... Hade jag en fråga? Jag vet inte. Nej. Ja. Kan inte du berätta lite, jag har inte så bra koll på föreläsarna, kan inte du berätta lite hur du kom på att du skulle starta en vegotidning? Tidning? Ja. Du skulle varit här förra året. Ja, eller hur? Nej, men jag kom på... Alltså jag blev vegan. Och sen tänkte jag så här, men gud... Alltså efter typ 3 månader, det finns ingen tid. Det fanns inga recept. Alltså jag hade min blogg och det fanns lite andra bloggar. Men jag ville ha så här vanlig mat, enkel mat. Och jag tyckte inte att det fanns. För att allt skulle alltid vara så himla mycket... Du vet, hampafrön och... Jag vet inte. Det skulle vara så här svåra råvaror att få tag på. Och kanske det fanns inte på Hemköp och bla bla, vet, allt sånt där. Plus att för mig har det alltid varit så här, vardagsmaten är det viktigaste för mig. Det är enkelt att käka vego på måndag. Men man ska käka det på tisdag, onsdag, torsdag, fredag och söndag också. Och jag tyckte inte att det fanns recept någonstans. Så jag tänkte, men en tidning är väl bra. Och så var jag på alla förlag och presenterade och det gick nästan. Alltså vi hade möten och de gjorde budgetkalkyler och alltihop under 1 års tid. Och sen så lade de ner alla förlaget och alla tidningar och de sa hej då, lycka till. Och det var så här hemskt. Och sen så gick det kanske ett halvår av att jag inte visste vad jag skulle göra. Jag tänkte, men jag följer ut böcker eller bloggar eller det, Instagram som kidsen. Och sen efter, ja men sen den 2013, hösten där, så verkligen, jag var i Göteborg på bokmässan och drack vin på kvällen från ett mingel. Och sen så gick hem, somnade, vaknade. Sen hade jag ett kollegablock bredvid mig som hade fyllt med idéer på hur jag skulle göra min tidning. Så sen började jag det själv. Och jag är glad att jag var så dum och naiv som gjorde det här. För att det var så ogenomtänkt. Affärsplan, ingenting. Jag tog de pengarna jag fått från min bok och bara, men nu kör vi. Hoppas det funkar ett nummer liksom. Så det var verkligen, det gick så här egentligen. Och det är väl bra ibland. Men... Och det blir ju bara bättre och bättre. Hoppas det kommer fler tidningar. Det är så kul när folk säger, men är du inte rädd för konkurrenter? Jag bara, nej, jag vill att alla tidningar ska vara vegotidningar. Det är en konstig fråga. Hur kom du på tanken att bli vegan? Alltså, jag funderar på det för att jag pratade på någon på Djurens Rätts julmässa i Örebro för typ en vecka sedan. Om det, och det var också så här, jag hade en bild från typ så här 2012 där sitter i typ Los Angeles med typ en så här dubbel hotdog med så här chili con carne, ost, bacon, du vet allt och så du vet med bildtexten från Facebook typ, jag kommer aldrig bli vegan. Och sen 2 veckor senare så blev jag veganer. Alltså det var helt absurt. För att jag har haft vän, min sambos syster är vegan. Min äldsta vän är vegan. Det har funnits där, men jag har varit väldigt så taggad utåt. Och sen var jag satt verkligen på en föreläsning. För jag gjorde ett jobb för Alpro. Av någon anledning fick jag ett jobb för Alpro. De bara, kan inte du baka något veganskt? Jag bara, jag kan testa. Så gjorde jag det. Sen satt jag på den föreläsningen och fick höra om hur kött- och mjölkindustrin förstörde världen. Och det bara klickade. Och det var inte tanken att bli vegan. Utan jag körde en kött till måndag. Sen blev det en tisdag, torsdag, fredag. Och sen köpte vi verkligen, vi var så här, vi köpte den lyckligaste kycklingen vi hittade. Och så, du vet, sliter vi sönder den och äter upp den. Och det gjorde vi en gång. Och sen så var det så här, nej men det känns inte bra. För att så fort vi slutade med kött så blev man så medveten om hur allt hänger ihop. Jag hade aldrig kopplat ihop kött och djur liksom innan. Men jag blev så himla medveten av det. Så det är det, när folk är så här, men varför, du går 3 personer. Jag vill bara säga det. men när folk är så här, men du vet, man kan bara bli vegan av djurrättsskäl eller miljöskäl. Du vet, vissa har så här bestämda åsikter om typ så här, du kan inte bli det för att du vill vara snygg naken kanske. Och jag bara, det är fine. För att du kommer falla dit på alla punkter till slut. Det går inte slut att äta kött och inte typ känna att shit, jag gör verkligen någonting på alla plan som är bra. Och jag gör något fint, inte bara för mig själv utan för hela världen. Och det är en ganska så här skön boost som man inte kommer undan. Jag brukar säga att det är bättre än knark, men jag aldrig knarkar så ingen aning. Kanske en värdelös jämfört med knark. Ja. Jag tycker att du har väldigt bra namn på tidningen. Ja. Samtidigt så tänker jag att det är ju ett namn som sätter tidningen i en kategori. Man normaliserar inte det veganska som ett vilket tidningsnamn som helst, en A-tidning. Utan det är du vegan. Ja. Alltså, det är på ett sätt väldigt bra, för det gör att i sig är väl medveten om vad jag är för tidning redan på namnet. Men kan du säga att det liksom är svårt att nå folk utanför? Alltså, jag är inget
bra svar på det. För att, alltså saken är vego tog för att det var så himla för att det var lite diffust. För det är folk säger, är det vegetariskt, är det veganskt, vad är det liksom? Och vi gör ju så att allt är ju veganskt. Alltså jag lagar vegansk mat. Sen om du vill använda vilken mjölk du vill, eller vilken smör du vill, eller vilken ost du vill. Men jag kommer inte liksom komma och slita det från tallriken på det. Men, så att, och då passade det ganska bra för att man lurar ganska många. Plus att det är hett, alltså men det är ett hett ord nu. Och jag visste inte när vi startade tidningen att alla böcker som kommer nu, inte bara mina böcker, men allt heter vego helt plötsligt. Det är inte vegetariskt utan det är vego. Och jag bara, okej, det här var kanske ett bra namn. Och jag tror att men med det sagt, vi håller faktiskt på att göra en undersökning av våra läsare nu. Som någon gör ett företag. Så att då vet jag bättre. Jag är jättespänd på det, för jag har ingen aning. Och jag säger till alla, nej, vi har jättemycket blandkostare. Jag har ingen aning. Kanske inte har. Men jag hoppas det. Men det är vårt mål nu, alltså 2016, att liksom nu bredare. Och jag tror inte att namnet är ett hinder, jag tror att det är ganska bra. Det tror jag. Jag vet inte vad just gällande namnet. Jag har inte varit med ganska många år. Ja. Just vegan och vegetariskt Ja. och så var jag ganska negativt. Ja. Jag tycker det är väldigt bra att nu börjar det bli positivt. Ja. Det syns överallt, inte Ja. överallt och just med tidningen att man ser vego så ser man jättegod mat. Ja. Istället för att det ska vara tidningen hälsa är också vegetariskt. Inte Men det längre. stod, va? Nej, det var fisk nu. Du... Du, De sa att de var vegetariska för mig i alla fall, men... det har jag så mycket saker att säga nu. Det är inte... Vänta, jag har frågat till den som filmar. Kan ni klippa i det här sen? Nej. Okej, då säger jag inte det. Vi tar det efter sen när det kommer. Jättebra historia faktiskt. Ja. Men... Nej men precis, någonting... Precis. Det är bra, precis. Det är bra. Jag vet. Marknadsföring, det står vegan på vissa produkter. Ja. Det står utav Ica Maxi, står det Hälsans kök. Ja. Nu är vi Jag tycker det är jättebra. Alltså det blir inte det här negativa. När jag sa att jag var vegan på mitt förra jobb så var det första de frågade om jag släppte ut minkar. Ja. Det är liksom... Nu bara, nej, jag har släppt ut alla. Det finns inga kvar. Nej, men jag gillar också vegan. Och jag tycker det är så här coolt att företagen tar det. Och bara under den tiden vi har varit har folk blivit så mycket mer. Alltså dels har de börjat släppa fler produkter. Men de är mycket mer så här, de har fattat grejen. Och jag tycker det är coolt. Men jag kan också komma på mig själv. med att skriva saker som... Ja, men som i nu senaste numret så hade vi från en vegansk kokbok. Och så bara rubriken bara, vad äter en vegan? Och man bara, det här var typ resten av de 130 recepten liksom. Och jag tycker det är lite kul att spela med det för att folk fattar inte skillnaden. Och folk behöver inte veta skillnaden. Det är vegetarisk mat också. Det är så här, men det jag pratar med när jag träffar han på om ni vet årstiderna som står ut också med grönsakslådor och sånt där. Och det är ett danskt företag. Så pratade jag med honom för vi gjorde ett reportage. Och jag bara, hur är det med vegetarisk? Är det många vegetarianer och veganer i Danmark? Han bara, jag vet inte. Alltså säkert. Men det är så typiskt svenska att sätta titlar på allt. Man kan inte bara käka. Du vet, vi har många som typ käkar vegetariskt hela tiden, alltid. Men de säger inte att de är vegetarianer. Vi vill alltid ha titlar på det. Eller så här, namn. Vilket de inte har tänkt på. Är det vegan? Är ni trötta nu? Det är faktiskt bara 5 minuter kvar, så ni har hållit ut länge. Men okej. Jag är jättedålig på... Okej, förlåt. Sista frågan. Det är mer det här. Kan du sammanfatta hela föreläsningen kanske bara kort också liksom? Förlåt. Jag kom av mig nu. Ja, förlåt. Det var helt fel. Men jag ställde min fråga först, tror jag. När man träffar mycket folk och man ofta får... Jag jobbar på ett sätt så att jag måste träffa mycket folk. Och vi måste äta ihop. Och jag måste säga, jag behöver äta. Vi behöver gå någonstans där jag kan få vegetarisk mat. Och man kan få de här blickarna, hur kan du göra så här mot oss? Att vi måste anpassa sättet, de som inte äter kött. Och jag bara känner, ibland så blir man så här, nej men vi kan väl gå till McDonalds då, om ni äter av det. Jag vet. Jag vet inte riktigt hur ska man handskas med det utan att bli upprörd. För att det är ganska ofta man får liksom så här försvara sig, men det är inte så att de anklagar dig som inte vill att de säger till dig att hur kan du äta vegetariskt. Nej, jag vet. Alltså antingen gör den typ att jag typ, alltså antingen kollar... Vad förnedrande. Ska jag vara tyst nu? Jag får inte svara, eller? Får jag svara? Alla är tysta. Vad säger du?
Men det är som jag blir utkastad. Får jag svara på frågan? De släcker ljuset och skickar fram mig så nu får det bra. Okej. Nej, du får såklart svara färdigt. Jag har inget jättebra svar, men för att jag vet precis vad du menar. Och antingen så kan man ju alltid ha förslag på restaurangen själv och säga så här, jag har hört en häftig restaurang som verkar jättekul och där finns de för alla. Whatever. Då får man gå till någon som bara det finns mat för dig. Jag vet inte ens vad jag ska kolla för jag säger ingenting. Men så att du kan komma med förslaget till att börja med, precis som de gör. Och så här, vi går till den här konstiga grejen med kött. Nej men jag har jättekul ställe vi kan gå till. Eller, jag är så trött på att man alltid ska behöva typ känna sig, du vet, som den som ställer till det. Så jag börjar skita i vad folk tycker och säga så att nej men jag är vegan. Och om du kommer alltid ha, eller vad du nu är, vegetarian eller vad du nu är. Du kommer alltid ha de bra argumenten på din sida. Så jag menar, vill de ta diskussionen, vad ska de säga? Varför käkar de kött? För bara stå på det, alltså på riktigt. Och det är ett jättedåligt svar, det är som de säger till folk som, alla folk som tycker annorlunda. Men du bara stå på dig. För det är det som är problemet också, att man alltid faller tillbaka till det. Och det gör jag också fortfarande, att man faller tillbaka och bara, nej, vi går till McDonalds. Men det är bara att stå på sig, sluta, nej vi går inte till McDonalds. Jag vill inte bara äta vegetarisk mat, jag vill äta bra mat, vi ska äta det nu. Du har fått 2 timmar till.